Har ni träffat min Loppan Conny? Kan ni göra några tricks, Conny? Hoppa, Conny! Bra, Conny! Kan ni göra en volt också? Bra, Conny! Kan ni göra två volter? Bra, Conny! Conny, kan du hoppa med tre volter? Nej, Conny! Nej, det var ju inte Conny, det är Ronny! Där är